Hallå! Idag är jag på Öckerö. Ska jag gå ut på en liten kvällspromenad här. Ska jag laga mig en köttbit i min stekpanna. Den här gången kommer jag ihåg att ta med stekpannan. Nej, fantastiskt vid kusten. Ja, vad skönt. Jag har kommit upp på en liten topp. Här kan man se ut åt alla hållen på ön här. Ja, vad fint. Ja, det är fint i Bohuslän. Men det är för lite i Bohuslän. Jag är ju alltid i Varberg annars. Men då är jag på Öckerö. Nu ska jag laga lite... Ja, inte lunch. Det blir ju lite kvällsmat. Det blir bara en... En entrecô med lite vitlökssmör. Det blir gött. Sover man gott sen. Jag visste ju inte att man vågade kampa här ute på ön på det här viset. Frikampa så. Men jag såg det var ju lite folk här nedanför som hade slått upp sina tält. Jag är här på en fotbollsturnering med Abbe. Så han sover ju på skolan där nere. Men jag får frikampa lite med bilen sen. Det löste sig. Hade jag vetat att det gick så bra att kampa här i mellan stenarna så hade jag ju tagit med mig tältet. Men ja, nu blev det inte så. Och njuta av utsikten bara. Kolla här. Ja, vilken solnedgång. Ser ni den? Där är det nog. Ja, underbart. Nej, nu blir det lite mat. Lite salt och lite peppar på. Det blir ju fantastiskt. Jag tar lite chili på också. Några chili flakes bara. Det blir gott. Jag har flex på den sidan med. Lite salt. Ja, det här är ju underbart att få vara ute i naturen. Köpt ett färdigt vitlökssmör. Det är rätt smidigt när man ska bara ut så här en kort grej. Kila in och köpa en färdig sån entrecô på ICA liksom. Och ett sånt rör med vitlökssmör. Det blir ju så enkelt.
Slänger i lite vitlökssmör i pannan med. Ja, imorgon är det tidig uppgång. De har första matchen klockan 8. Så då får man upp tidigt. Nu är den är färdig här min stek. Den kan ligga där lite till. Ja, det blir bra. Slår vi bara lite vatten i pannan. Så är det lätt att bara torka ur den sen. Den var lite ur bild där. Lägger vi på lite vitlökssmör så här gött. Jag ser vad jag ska hitta på att laga för gött imorgon. Ja, kanonbra. Finns det något bättre än att sitta så här på en klippa och ha utsikten över havet, och havet ligger alldeles stilla. Ja, det är underbart. Här var nästan lite som på Kebnekaise. Man fick hoppa emellan alla stenar och så här. Och påminner om när vi gick upp där, jag och brorsan. Vi gick upp, heter den? Durumsled gick vi upp, bakvägen upp. Och så gick vi västra leden ner. Det var ett fint äventyr. Det skulle man kunna göra varje år, men det... Man hinner ju inte riktigt med att åka så långt bort då. Det är så mycket annat. Ja. Nu ska jag äta färdigt här då. Så det behöver inte ni titta på. Ja, det var gott med mat. Det var riktigt gott. Då ska jag gå tillbaka. Följer jag de här blåa pinnarna. Det heter Kuststigen. Den går i Bohuslän. Man kan vandra emellan alla byar här. Den ingår nog kanske i Bohusleden. Det är jag inte helt säker på. Men här heter den i alla fall Kuststigen, sa jag va? Ja. Jag har gått en liten bit på den. Väldigt vackert. Väldigt vackert. Ja, ni har ju själva sett.
Då är det dag två här ute på Öckerö. Har inte blivit så mycket filmat. Har varit fotboll hela dagen. Det har varit strålande solsken, men det är svårt att se här. För nu är det ju lite moln och grejer här. Men tog en liten promenad. Satt långt uppe där uppe på en av klipporna där borta. Och käkade som igår en entrecote. Som jag gjorde i stekpannan. Det blev väldigt bra idag igen. Jag tänkte det var inte så mycket att visa. Åh, grabbarna är på disco nu. Det här blir nog bra. Det är en hel dag imorgon igen. Vi ser, det ska vara lite sämre väder. Men se vad vi mäktar med här. Vackert här ute på ön i alla fall. Så att här fanns det också hönor på ön. Ja, det är fint. Det är fina djur. Här ska man haft några hemma. Haft en liten småskalig farm. Det hade varit perfekt. Ja, nu är det inte så. Vi bor i radhus. Det är inte lätt att ha det där. Ja, god morgon. Det är söndag morgon. Sitter jag och njuter av en god kopp kaffe efter att jag har ätit lite bacon och ägg. Gott. Njuter av utsikten över havet. Det är lite små duggregn. Ja, inte bästa vädret. Det är fantastiskt att kunna gå ner till stranden så här och sätta sig och laga lite mat och dricka kaffe och bara njuta. Kolla när alla morgonbadarna tar sina morgondopp. Det är underbart. Det är nog 10 stycken som har varit ner och badat så här. Klockan är bara 7 på morgonen. Nog om det. Ja, nu blir det fotboll om en liten stund här igen. Och sen så får vi åka hemåt och sådär, så att vi får väl säga tack och adjö för den här gången. Och tills snart igen. Ha det bra för dig.